Hej, Fredrik Cederholm heter jag. Jag ska berätta om Jernkontorets kommitté 23101, förbättrad processstyrning av ljusbågsugn och utveckling av ny mätteknik och analys av diffusa signaler för att förbättra processstyrningen i ljusbågsugn. Och diffusa signaler, det är signaler som var och en för sig själv kanske inte ger något tydlig information om status på processen, men kombinationen av ett antal signaler och behandling av dem med hjälp av en softsensor är då tänkt att kunna ge beslutsunderlag till operatören. Utvärdering av smältans temperatur, nedsmältningsgraden, optimal tidpunkt för insättning av andra korgen till exempel. De som är med i kommittén är Svea Mefos, KTH, vi har Ovako, både Smedjebacken och Hofors. Uddeholms, Målverket är Autokumpo i Avesta. Och så har vi Höganäs och vi har Skana i Stavanger och Sandvik. Vad vi har gjort hittills då är kartläggning av tillgängliga signaler som finns för respektive verk. Och vi har påbörjat en del mätningar på Målverket i Avesta. Av THD, Total Harmonic Distortion, så att det är ju strömövertoner. Sen har vi gjort mätningar av ljud och vibrationer och börjat utvärdera en del resultat. Det som återstår är fiberoptisk mätning i Avesta och fortsatt utvärdering av resultaten och framtagande av en sån här softsensor för att kunna hitta optimal tidpunkt för insättning av andra korg eller få en förbättrad förståelse för nedsmältningsgrad och kunna utvärdera vilken temperatur smältan har. Så att vidareutveckla och utnyttja experimentell mätteknik för uppskattning av ståltemperatur och nedsmältningsgrad i ugnen. Nu känner jag att jag upprepar mig lite här. Och genom bättre uppskattning av de här parametrarna beräknas processen kunna styras mer effektivt och förhoppningsvis kunna förkorta smälttiden med 3%, 2 minuter per smälta. Cirka 18 kilowattimmar per ton stål eller 36 gigawattimmar per år om man lyckas få utnyttja den potentialen fullt ut vid alla stålverk i Sverige. Hittills så ligger vi enligt plan.